14 eller 12 på morgonen var temperaturen minus eller negativ 5 grader Celsius utomhus och 18, det här är utomhus, och 18 grader Celsius inomhus. Kvällen hade temperaturen utomhus minskat med 3, inomhus ökat 3. Hur stor var då differensen mellan inomhus och utomhus temperaturen? Så den har minskat med 3 och den har ökat med 3. Det vill säga minskat, ökat. Därför jag har också positiv och negativ där. Så har vi negativ 5, så tar jag med negativ 3, så har vi negativ 8 utomhus. Och den andra är 18, och därmed 3, så har vi 21 inomhus. Då har vi, om här är 0, 0 då, så här är vi 21 ser vi, här är negativ 8 ser vi, hur stor eller hur lång eller hur stor är det, skillnaden mellan det. Så ditåt, den här är 8 och den här är 21, så har vi 8 och därmed 21 så får vi 29 grader Celsius. För man skriver den utan att vi ritar, så har man 21 subtraherar med negativ 8. Så får vi 21 adderar med 8. Så får vi 29 grader Celsius som vi har förklarat innan också med diagrammen.